igen. I det här passet nu ska vi behandla godstransporter. Alltså det är alltså motparten i en transportupphandling. Tidigare så vid fri leverans så är det ju varuleverantören som sköter all kontakt med själva transporten och transportören och har även ett avtal eftersom då transporter ingår som ett dolt påslag i varans pris. När vi kommer till godstransporter så utgör inte det kommuners kärnverksamhet. Vi har flera studier som har tittat på just kommuner och den kommunala verksamheten vad det gäller godstransporter. Det är väldigt få kommuner som har designerad personal som upphandlar transporter eller tar hand om transporter. Egentligen bara de största kommunerna i Sverige. Så detta är ett område som är nytt för kommunen och vi behöver titta först på hur ser transportsektorn ut i Sverige. Och den är egentligen, vi kan säga att den sker i två led. Vi har alltså ett förmedlingsled med speditörer, lastbilscentraler och några åkerier. Exempelvis har vi i Karlstads kommun som vi såg på föregående slide här, BVS som är då ett åkeri som kör de flesta kyl- och frystransporterna i Värmland och Dalsland. Men sen har vi också då de som utför transporttjänster och vi kan säga att 80-85% av alla transporttjänster i Sverige är förmedlade. Och tar vi sen då utförarna så är det fåmansåkerier. Ungefär hälften av åkerierna har bara ett fordon, det är alltså en enmansåkeri. Och någonstans kring 80% har mindre än 6 fordon. Men det säger lite grann om vad som väntar då i en upphandling, alltså motparten. Och här kan vi väl säga då att, och också återkomma till det, men alltså, det blir lite grann av en kulturkrock. För att transportsektorn har sin gängse upphandlingsmodell som mycket bygger på en förhandling och en kontinuerlig förhandling under upphandlingsperioden. Medan däremot lagen om offentlig upphandling är väldigt precis i det att när upphandlingen väl är genomförd, alltså oftast, vi ska komma tillbaka till vilken typ av upphandling, men ändå med ett öppet förfarande, alltså en öppen upphandling, så är det alltså lagt kort ligger, alltså det går inte att förändra. En fråga som har diskuterats runt samordnad varudistribution är då energieffektiviteten i transportsystemet och huruvida då kommunal samlastning bidrar till det eller ger redundans. Det här är någonting som vi har beskrivit ingående i boken. Som i kapitel 5. Och det finns i en kommun, alltså i vilken kommun som helst, finns det ett antal, tiotal, kanske ännu fler separata transportflöden som sker utan samordning. Vi har alltså de stora speditörerna Schenker, Duell, Postnord, Bring. Vi har lastbilscentraler som Maserfrakt i Borlänge, Alvex i Växjö eller Ackafrakt i Skåne. Och vi har då även åkerier som BVs åkeri som redan nämnt då, va. Alla dessa har sina egna separata flöden. En hel del går då i kretstrafik. Alltså kretstrafik är då återkommande. Alltså det är statiska körrutter som görs varje dag. Och det som är, om man tittar på de leveranser som sker, för det finns också en hel del, vad man ska säga, småskuttare som har egna, så är det generellt en låg fyllnadsgrad, alltså 20-30% fyllnadsgrad, vilket innebär att samlastning ger en betydande, alltså tillför en betydande energieffektivitet i transportsystemet. Och där är ju då kommunal samlastning ett av många transportflöden. Tyvärr saknas det studier kring den redundans då som sker i ett transportsystem. Och för att då, alltså, men vi ser ju som att kommunens samlastning som då tillkommer
är ett av alla dessa olika transportflöden. Om vi tittar på då hur upphandling sker inom transportsektorn, så är det alltså en förhandling mellan då en transportköpare och ett transportföretag. Det finns lite studier kring detta som är intressanta. Bland annat har då Chalmers och Göteborgs universitet något man kallar för transportinköpspanelen. Det är alltså 175 företag inom detaljhandel och tillverkningsindustri med över 100 anställda. Vad som framgick i en studie där, och den här har gjorts ett antal gånger under 2000- och 2010-talet, det var att det var långa relationer. En transportköpare och den då det transportföretag som man som var huvudleverantör till transportköparen hade haft en relation i genomsnitt på 10,3 år. Det innebär inte liksom att det inte sker en upphandling, men 10,3 år hade man haft en relation med ett befintligt transport med en transportör. Och detta alltså om man tittar lite i perspektiv och tittar på alltså då när den här enkätundersökningen avslutades, och det var alltså då 2018 var årtalet, går vi då tillbaka tiden 10,3 år, då kommer vi till 2008. Då lanserades smartphonen, och man kan se vad en smartphone har gjort under den här tiden med beteende, alltså hos alla, alltså i Sverige. Alltså alla är ju i princip beroende av sin smartphone nu. Och givetvis så är det så att en smartphone öppnar upp nya möjligheter. Vi har också en annan studie från Handelshögskolan i Göteborg som visar på att det som ökar transporteffektiviteten mest, det är en ny transportupphandling, alltså att man upphandlar, alltså konkurrensutsätter sina transporter. Och man ser också på hur då transportköparna prioriterade i upphandlingen, och det var alltså priset är det som har mest avgörande betydelse, leveransprecision och ledtider, medan däremot miljön är lågt prioriterad. Och det har varit så ända från, jag tror den här inköpspanelen gjordes 2003, och den sista kanske någon gång mitten på 10-talet. Och de här relationerna har varit ungefär detsamma. Upphandling sker oftast med ett enhetspris, och alltså ett pris per stopp. Och förändras då den här upphandlingen, leveransadresser tillkommer, så sker en omförhandling. Och det var det som jag sa tidigare här, det går inte inom ramen för LOU. Om vi går över då på vad som sker, så är det så att kommunen behöver göra en transportupphandling. Och de 20 kommuner eller 20 stycken transportavtal som vi har inom samordnad varudistribution. Vi sa tidigare att vi hade 43 kommuner, men det är egentligen bara 20 stycken upphandlingar, eftersom det är många av de här då kommunerna som jobbar i kluster. Men samtliga av de här 20 upphandlingarna har skett med ett öppet förfarande. Och ni som är upphandlare känner givetvis till det här. För er andra då, så är det så att ett öppet förfarande innebär att upphandlingen måste då annonseras, alltså med ett förfrågningsunderlag. Vi ska komma tillbaka till det, vad det ska innehålla. Och det är alltså den viktigaste delen i en transportupphandling. Det är alltså hur förfrågningsunderlaget då utformas. Sen kommer det en kvalificeringsomgång där man tittar på vilka leverantörer som då lämnat anbud och gör en utvärdering. Och sen då tilldelas av kontrakt, och man har då, sen blir det alltså då ett avtal. Och det här hanteras under lagen om offentlig upphandling.
Den första kom då, trädde kraft 1 januari 1994, och sen kom det ett ytterligare regelverk då 2007. Men i ett öppet förfarande då så bjuder man alltså in leverantör att lämna anbud, och då är det så att man har vissa val här, och det är att om man nu ska upphandla DC eller köra den i egen regi, som vi såg att 4 kommuner hade gjort, och det kanske kommer att öka nu med den kris- och beredskapssituation som har uppkommit. Ska man upphandla fordon? Vem ska lägga logistiken? Generellt har man, som jag sa tidigare i ett tidigare anförande då, att generellt har kommunen upphandlat alla 3. Men det finns då fördelar med att som vi kallar då best practice, med att äga logistiken själv, även om det är ett stort merarbete, men vi ser att de som gör det har väldigt bra kontroll över sina transporter. Vi hade senast sett att någon kommun hade testat ett annan typ av upphandling. Exempelvis en konkurrenspräglad dialog, och detta är för att det blir lite grann av en kulturkrock, sa tidigare då, och man måste, alltså det är viktigt för transportköparen att förstå transportföretaget som upphandlas förstå att lagt kort ligger i en upphandling. Det innebär att man kan inte komma tillbaks och göra om, alltså omförhandla det pris man då lämnar, vilket är kutym i då transportsektorn. Och det är ju så här att om man har lagt sig för lågt, det innebär att då går man ju i princip med förlust. Och som kommun, som transportköpare, vill vi inte ha den situationen, utan vi vill givetvis att företaget mår bra. Sen ska det heller inte vara något överpris, men i en konkurrenspräglad dialog eller någon form av förhandlingsupphandling så kan man alltså då diskutera fram och få motparten att förstå att även i en transportupphandling så är det LOU som gäller och de ramar som finns där. Förfrågningsunderlaget, som sagt, vad är det mest betydelsefulla dokumentet i en upphandling? Det är ganska omfattande om man jämför med de upphandlingsdokument som finns inom näringslivets transporter, så är det betydligt mer omfattande, kan man säga. Och man, i och med att de här upphandlingarna är ganska stora, så behövs de här upphandlingarna då annonseras, och även då annonseras inom EU. Gränsen där går på ungefär 2 miljoner. Men det är ju detaljer, och detta känner ju givetvis upphandlingsavdelningar på kommunerna till. Det som då ska ingå i en transportupphandling är alltså administrativa krav på transporttjänsten, distributionscentralen, fordon, på godset och transporterna, alltså logistiken, och en utvärderingsgrund. De administrativa kraven är samma i alla upphandlingar inom lagen om offentlig upphandling. Det är att då upphandlande myndighet ska då kontrollera de som lämnar anbud. Alltså anbudet eller upphandlingsunderlaget ska då innehålla information om vad det är som upphandlas, vad det är som gäller för transporterna och uppföljning. Även standarder som ISO 9000 och ISO 14000 miljöledningssystem brukar vara brukligt. Om vi tar nu krav på transporttjänsten,
så har vi då en kort beskrivning av uppdraget, och det är alltså man måste beskriva då hur det går till, vilket är att varor lämnas på en terminal, sen rangeras godset där, samlastas och körs ut då i gemensamma fordon. Alltså all samtliga varuägares gods. Det blir också då en ansvarsfördelning mellan kommunen och leverantör, vem som gör vad. Och hur även då priser och prisjusteringar går till. Här finns det då lite, i en öppet förfarande finns det lite, som jag sa tidigare, det finns inga större möjligheter till prisjusteringar mer än typ bränsletillägg och sådana här saker då, som finns med i standardavtalen. Man ska alltså då ange volymer, leveransadresser och tidsfönster. Och det är alltså en form av upphandling. Vi ska se här avslutningsvis vad som kan hända i olika typer av upphandlingar då. Men om man anger volymer, leveransadresser och det tidsfönster som ska anges, sen, då är det alltså upp till transportören att utföra då transportplaneringen. Den andra varianten är att man redan i transportupphandlingen har färdiga körrutter. Det innebär liksom att anbudsgivare får ge ett anbud på en sekvenserad, alltså en körlista, sekvenserade körrutter med tid och sträcka. Och en annan sak som måste diskuteras, det är alltså var ska kundtjänsten ligga? Vem har det operativa ansvaret? Vem är det som svarar för reklamationer och liknande? Man brukar även ha med alltså referensuppdrag. Alltså har de här anbudsgivarna gjort något liknande tidigare? Och i botten ligger då ett transportavtal, antingen då nationellt nordiskt speditionsavtal eller då Sveriges åkeriföretags Alltrans. Går vi vidare då med krav på distributionscentralen, så i åtagandet ingår följande som det står här. Det är alltså hur mottagna gods ska ske, vilka tidpunkter, och detta är så någonting då som då måste även stämmas av med då varuleverantörerna, för det är ju varuleverantörerna som äger frågan att få in godset till DC. Och sen tar vi livsmedel, väldigt viktigt är alltså då hur man hanterar en obruten kyl- och fryskedja. Alltså från då distributionscentralen till godsmottagaren. Vi har även andra typer av farligt gods, stilgods och liknande som med andra då gällande lagrum som det står här. Och sen då lagring av varor för den tiden från det att det ankommer till DC och till aktuellt tillfälle utleverans. Samordnad varudistribution bygger på det som vi kallar för cross-docking. Det innebär att det är alltså i princip ingen lagerhantering. Den lagerhantering som tillkommer, det är den som jag sa i ett tidigare anförande då, restorderhantering. Och det man kan alltså med hjälp av samordnad varudistribution verkligen påverka då transporteffektiviteten i. Det är genom att påverka avropsfrekvensen. Och har man exempelvis då en avropsfrekvens för övriga varor på varannan vecka, då kan man så lagra de här restorderna tills nästa ordinarie utkörningstillfälle. Och då slipper vi en extra leverans. Alltså det påverkar både kostnad och miljö en hel del. Det ska också, alltså hur då rangering och hantering av gods på DC sker. Det har funnits vissa problem då kring samordnad varudistribution och det som vi kallar för kundpackning. Vi kommer återkomma till detta i ett annat anförande. Men Nationellt centrum har jobbat med Kommentus, alltså SKLs inköpscentral, med att anpassa då de inköpen och leveranserna till samordnad varudistribution. Och
Sedan har vi också det här med lastbärare och huruvida vems ansvar det är och vad dessa lastbärare ska, vilka lastbärare som då ska användas. Och den frågan är lika mycket, är lika viktig mot då varuleverantörer. Eftersom vi har, i princip har vi väl två typer av lastbärare. Det ena är då europallar och det andra är då rullcontainers. Och då vill man ha en enhetlig standard för detta. Och oftast är det rullcontainers som gäller. Just att kunna ställa krav på fordonen är någonting då som möjliggörs med samordnad varudistribution. Och det är alltså då väldigt, det är svårare att göra det vid då fri leverans, och det kommer också ner till lagen om offentlig upphandling och proportionalitetsprincipen. Alltså om vi har en köper alltså då varor ifrån en leverantör, så dels så kanske transporten ingår med 10-15% utav varans pris, men det är också då andra varuägares gods som transporteras. Och då kan man alltså man kan inte ställa de kraven, för det finns då andra parametrar som har betydligt större värde än vad krav på transporten innebär. Men det här, man kan ställa då krav på bränsle exempelvis. Och tittar vi nu på då den enkätundersökning som gjordes, så har 95% av samordningskommunerna ställt krav på bränsle som HVO och RME och liknande. Även har vi exempelvis då Ystad och Österlenkommunerna som kör på fordonsgas. Detta innebär också en investering för transportföretaget, och därför så brukar generellt man ha lite längre upphandlingsperioder vid samordnad varudistribution, alltså transportupphandlingen, i många fall 4+4 år. Alltså 8 år, och det är för att om man ställer långtgående krav på fordonen att man ska kunna betala av dem under själva upphandlingsperioden. Här har vi då SFTI-standarden som kom 2011, och den är intressant, och här finns alltså då med då leveransavisering. Så som är alltså ett medlande som går ifrån leverantören. Det är ju så att e-handel i botten, det är att en i alltså ramavtalsleverantörer så gör då enheter avrop. Man avropar alltså då varor och mot alltså då man, och detta görs då alltså i en digital prislista, en prikat i datorn. Och den då skickas en order till leverantören som därefter då skickar en orderbekräftelse. Nu är det så att den orderbekräftelsen är ju inte då när varorna går iväg. Och det lagersaldo som kanske fanns vid orderns, när man la ordern, det kan vara så att vissa varor då kan bli restade. Och då är det så att det som skickas är alltså den här leveransaviseringen. Och det är viktigt att den här leveransaviseringen kommer till både distributionscentralen och till kommunen. För då blir det transparens i informationsutbytet. Och sen ser vi också här att vi har då etiketter, alltså då transportetiketter. Alltså en sändningsetikett och en kolletikett. Sändningsetiketten är att det ska till då distributionscentralen, och kolletiketten är att allt gods från en varuleverantör till en kommunal enhet ska vara kundpackat i ett kolli. Utvärderingsgrunden då räknas fram i en bifogad modell då som till förfrågningsunderlaget. Och här finns då lite olika varianter på detta. Alltså man kan ha per stopp. Brukligt också att man har en ersättning per kilo eller volym. Vi har då det som de
kommunerna som har gått digitalt jobbar med det, alltså per kilometer och arbetad tid. Vi har också då ersättning för expressleveranser, alltså sånt då som måste åka, som inte ingår i de ordinarie körrutterna. Och sen görs alltså då viktning av anbud enligt förfrågningsunderlaget. Och i ett öppet förfarande då så är det priset som gäller. Och då är det så att de här förfrågningsunderlagen har blivit mer och mer sofistikerade, innehåller mer och mer parametrar i ett öppet förfarande. Och det är för att då både kunna skydda kommunen men även då göra klart för transportköparen eller transportföretaget vad själva åtagandet gäller. Och sen finns det givetvis då administrativa krav kopplade till tjänsten. Vi ska bara avsluta här med ett exempel på då digitalisering och hur då digitaliseringen utav transportuppdraget från upphandling till planering, alltså hur det påverkar och hur det verkligen då ökar beställarkompetensen hos kommunen. I en upphandling då som var i Halmstads kommun 2012 så fick man alltså in då fyra anbud där då det anbudet längst till höger är 143% högre än det längst till vänster. Alltså det skiljer 143% mellan de här anbuden. Och det för er som upphandlar så är det alldeles för mycket. Och då är det så att när man den här upphandlingen bygger på pris per stopp och att då leverantören själv gör en transportplanering och sen lämnar anbud utifrån den. Det som Ystad Österlen då introducerade, det var alltså att man då gör en ruttoptimering utav då den transportplanering som sen ska utföras, den statiska. Och det är alltså då för både för livsmedel och för övriga varor. Och där kan vi se då att här skiljer inte mer än 23% mellan det högsta och det lägsta anbudet. Alltså beställarkompetensen ökar påtagligt, men det kräver också då en hel del mer arbete. Det kräver alltså då en digitaliserad affärsprocess. Det som också då ligger till grund alltså i upphandlingen ligger också till grund för transportplaneringen och sen då för hur betalning sker då med omvänd fakturering.